I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Du som har skapat världen och allt den rymmer, du som är Herre över himmel och jord, bor inte i tempel som är byggda av människohand. Himlarna och himlarnas himmel rymmer dig inte. Du är här, inte långt borta från någon av oss. I dig är det som vi lever och rör oss och är till. Vårt ursprung och mål har vi i dig. Med jordens alla folk i alla tider tackar och lovar vi dig. Kyrkans orgel ska nu tjäna församlingens lovsång och tillbedjan. Så står skrivet i Efesierbrevet. Tala till varandra med psalmer och hymner och andlig sång. Sjung och spela för Herren av hela ert hjärta och tacka alltid vår Gud och Fader för allt i vår Herre Jesu Kristi namn. Så ber vi tillsammans. Gud, vi tackar dig för att vi idag får ta vår orgel i bruk. Låt den ljuda till din ära och hjälp oss att alltid prisa och lova dig. Genom Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Och så ska vi sjunga en lovsalm nu, så ska vi få stå upp allihopa. Söderledskyrkan idag. Och det är ju verkligen inte varje dag som man får vara med om det. Efter åratal av planering och tusentals arbetstimmar pryder nu den nya orgeln sin plats på sidoläktaren här framme i koret. Närmare 2000 orgelpipor av furu och tenn väntar nu på att få fylla det här kyrkorummet med väljud under decennier framöver. Den förra orgeln byggdes 1960 av Olof Hammarbergs orgelbyggeri i Göteborg. Och den gjorde alltså tjänst här i kyrkan i 60 år. Tekniskt sett var det egentligen inget fel på orgeln,
men musikaliskt fanns det mycket i övrigt att önska. Orgeln var ett utpräglat, för att inte säga extremt, exempel på hur man byggde orglar under den så kallade orgelrörelsen. Klangen var tunn och vass. Orgeln saknade basfundament, fyllighet och värme. Den lämpade sig dåligt för att leda församlingssång och för att ackompanjera körer. Målsättningen med den nya orgeln har därför varit att skapa ett instrument som har allt det som den förra orgeln saknade. Fundament, fyllighet, värme, stor dynamisk spännvidd och en enorm möjlighet till klangvariation. En orgel som lämpar sig väl för att leda sång och dessutom ger möjlighet att spela en mycket bred repertoar, vilket vi kommer få höra prov på alldeles strax. Om vi backar bandet något, så blev jag i januari 2016 kontaktad av Torgerd Liven angående eventuell ny orgel till Söderledskyrkan. En liten arbetsgrupp bildades med målsättning att utreda vilka alternativ som kunde finnas till den befintliga orgeln. Efter ett drygt år av möten och studiebesök i olika kyrkor la gruppen fram två förslag till kyrkorådet. Kyrkorådet förordade ett av dessa och i maj 2017 fattade kyrkofullmäktige beslut om att ersätta den befintliga orgeln med en ny piporgel placerad på den befintliga läktaren. Jag fick hedersuppdraget att skissa på hur orgeln skulle kunna utformas, musikaliskt, visuellt och tekniskt. I april 2018 gav länsstyrelsen sitt godkännande till förslaget och efter sedvanligt anbudsförfarande skrevs 2019 kontrakt med den tyska orgelbyggaren Parsen Kiel Orgelbau. Den gamla orgeln monterades ner nu direkt efter jul och kommer kanske få ett nytt liv i någon annan kyrka någonstans så småningom. Vi hoppas på det. Den nya orgeln anlände med lastbil hit i mitten av januari och blev med många frivilligas hjälp inburen i kyrkorummet bit för bit. Det är många delar i Norge, kan jag avslöja. Orgeln har sedan i omgångar under våren monterats, justerats, intonerats och stämts av orgelbyggarna. Och nu är den klar. Den nya orgeln är inte byggd i någon historisk stil. Den kopierar inte någon annan orgel och den anknyter inte direkt till någon särskild epok. Det här är ett modernt instrument med sin egen karaktär och sin egen identitet. Ett uttryck för vår egen tid som förhoppningsvis kommer att bära ett långt stycke in i framtiden. Den bygger i mångt och mycket på traditionella principer men innehåller också en hel del ny teknik som ger nya möjligheter. En uppenbar sådan är ju att orgeln nu är spelbar, inte bara där uppifrån, utan också från det här mobila spelbordet nere på golvet. Orgeln har 39 stämmor. Stämmor är ju grupper av pipor, kan man säga, med likartad klangkaraktär. Och det finns 39 sådana grupper. Och de kan man ju aktivera antingen en och en och spela var för sig eller i olika kombinationer. Och det gör man med hjälp av de här registerandragen, knapparna som sitter på ömse sidor om klaviaturerna. Vilka stämmor orgeln innehåller, det kan ni se på baksidan av programbladet. Där finns en sammanställning. Den nya orgeln låter inte bara annorlunda än den gamla. Den ser också annorlunda ut. Medan den gamla orgeln var i det närmaste gömd där uppe på läktaren så har den nya orgeln en reslig fasad i själva kyrkorummet. Fasaden består av en nedre och en övre uppsättning furublock mellan vilka fasadpipor av folerat tenn är inpassade i ett slags vågform. Och grundtanken är att det ska påminna om en ljudvåg, det här pipfälten som ni ser. Träblockens bredd och djup, men även deras höjd i ovankant på orgeln, varierar i enlighet med diametern på de pipor som hör till varje block.
Och det gör att hela fasaden får ett tredimensionellt uttryck. Förhoppningen är ju att det ska ge liv åt fasaden och samtidigt anknyta till den här ganska grova tegelstrukturen som ni ser i väggen ovanför orgeln. Den tredimensionella lamellstrukturen finns även i det mobila spelbordets sidor. Och materialet här är furu, vaxad furu. Och det är förstås för att återknyta till övrig furuinredning här i kyrkan. I ett projekt av det här slaget är det förstås väldigt många inblandade. Och en dag som denna känns det naturligt att vilja framföra tack till alla som på olika sätt har bidragit till projektet och gjort det möjligt att genomföra. Ett särskilt tack vill jag rikta till Torgärd som tog initiativ till det här från början. Till kyrkoherd Annette som helhjärtat har stöttat projektet. Och till alla förtroendevalda som har fattat nödvändiga beslut för att det här ska kunna gå i lås. Låt oss hoppas att den nya orgen blir till glädje för många under lång tid framöver. Låt oss hoppas att den berikar och inspirerar i gudstjänster, kyrkliga handlingar och i församlingens musikverksamhet. Avslutningsvis vill jag citera den femte evangelisten, Johann Sebastian Bach, vars festliga preludium i C-dur vi alldeles strax ska få höra. Som brukade avsluta sina lite större kompositioner med att på sista notbladet längst ner skriva orden Soli Deo Gloria, Gud alena äran. Så är det också med en orgel i en kyrka. Den kan användas till mycket, men det grundläggande uppdraget är att ära den som gav oss livet och skapade oss till sin avbild. Livets källa, kärlekens källa, konstens och musikens källa, alltings ursprung och mål. Soli Deo Gloria. Nu får vi lyssna till den nya orgeln. Varsågod, Torgärd.
Vi får be tillsammans. Gud, tack för att du är livets, kärleken, konsten och musikens källa. Tack för att du ger oss musiken till glädje och till tröst. För att du finns där i det storslagna och i det stillsamma. I glädje, sånger och lovkörer, men också i klagovisor och tröstesång. Gud, tack för vår nya orgel. Tack för alla som på olika sätt har bidragit till att den står här idag. Vi ber för alla som nu och i framtiden kommer spela på den. För alla som nu och i framtiden kommer lyssna till den. Vi ber att vi ska få möta dig i musiken och i gemenskapen. Amen. Så får vi tillsammans stå upp och sjunga psalm 752. Herren låte sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er sin frid. I Faderns och Sonens och den helige Andens.